Hjärtligt välkommen till föreläsning 2 på min del på kursen System och verksamhetsutveckling. Idag ska vi ta och dyka ner i system, processer och operationer, eller då aktiviteter om vi så vill. Vi ska kolla på systemteori. Och ett system är det som kallas hierarkisk struktur. Vi ska gå igenom transparent box och black box och kolla på lite begreppsgrafer över systemteori. Gå igenom processbegreppet, grundläggande egenskaper för processer och titta på relationen mellan system, processer och operationer. Och så avslutar vi då med arkitekturtriangeln och lite olika exempel på processer. Så ett perspektiv då, det är det som kallas för systemteori. Och det där ska på något vis föreställa en bild på något system. Och det här kommer då från Bo Sundgrens papper som han har skrivit då, professor Bo Sundgren. Och the systems approach is not so easy to define and explain. Churchman 1968 wrote a famous book on the topic many years ago and he found it difficult too. After spending several hundred pages on analyzing and illustrating the system's approach by means of many practical examples and application, he concluded his book with a simple but very open-ended statement that the system's approach is not a bad idea. Och ämnet informatik, datateknik och våra utbildningsprogram och de IT-system vi skapar bygger ju på systemteori. Så det är alltså bra att känna till vad systemteori är för någonting då. Där har vi då en bild på ett system. Och sen har vi då en omgivning eller en environment som det här systemet existerar i. Vårt utbildningssystem Högskolan Dalarna ligger ju faktiskt i omgivningen utav Borlänge kommuns omgivning som är också då ett system och som i sin tur ligger i omgivningen i Dalarna som i sin tur ligger i omgivningen i Sverige och så vidare. Då. Så att man ser att det finns en massa system inuti andra system och så vidare. Och ett system har en gräns där, vi ser det så boundary där uppe. Och sen har vi input i systemet och sen har vi output ifrån systemet. Och the transformation of input into output by the system is usually called throughput. Så där har vi då grunden för ett system då väldigt förenklat. So this has given us the basic components of a system as it is understood in system theory. Där har vi en person, där har vi en annan person och så har vi personer där som interagerar med varandra. For example, the environment of a person is full of other persons. If we now consider a collection of such systems, persons, which interact with each other, that collection can again be seen as a system. For example, a group of interacting people may form a family, a business or a city. Så där har vi då att man ser då att systemen på något vis då innehåller andra subsystem som i sin tur innehåller andra subsystem och så interagerar man mellan de här systemen då via fördefinierade gränssnitt. Och det är människokroppen är uppbyggd på det här sättet att vi har vårt lungsystem, vi har vårt blodsystem, vi har våran hjärna och alltihop där och vi skickar, kroppen kommunicerar då emellan de här olika systemen då. Så att människokroppen är också ett exempel på systemteori, precis som ett operativsystem, Windows 10 till exempel, är också ett exempel på systemteori eftersom operativsystemet är uppbyggt av en massa moduler som kommunicerar med varandra. So if we look at the system as a whole, we do not need to be aware of all its parts. We can just look at its total input and total output without worrying which part of the input goes to which subsystem. For example, if we consider a city,
We can measure the total amount of fuel consumed in that city, input, and then the total amount of pollution generated, output, without knowing which person was responsible for which part of the pollution. This point of view considers the system as a black box, something that takes an input and produces an output, without us being able to see what happens in between. Så tar man då Borlänge till exempel, då kan man ju titta på allting som kommer in i Borlänge i form av varor och sådana saker. Så kan vi titta på hur mycket sopor som produceras av systemet Borlänge. Och då slipper jag skämmas eftersom jag har en dubbel så stor soptunna som mina grannar. Att jag liksom hängs inte ut då eftersom jag då producerar mer sopor än mina grannar. Och det kan ju kännas rätt så skönt då, eftersom jag befinner mig inuti den här svarta lådan. In contrast, if we can see the system's internal processes, we might call it a white box, or maybe better, a transparent box. These two complementary views of the same system, black and transparent, illustrates a general principle. Systems are structured hierarchically. They have different levels. At the higher level, you can get more abstract, encompassing view of the whole, without attention to the details of the components or parts. At the lower level, you see a multitude of interacting parts, but without understanding how they are organized to form a whole. Och det här kommer ni att se, kommer att vara väldigt viktigt, just de här black box och transparent box, när vi då tittar på verksamhetsutveckling och systemutveckling. Eftersom har man då ett stort företag som Trafikverket till exempel, om man vill ha en helhetsbild över den här black box, då vill ju ledningen för företaget ofta se just de här helhetsgrejerna och de här stora övergripande processerna och hur de går. Om vi då börjar borra oss ner i detaljer hos Trafikverket, ja, då kommer vi ner på den här genomskinliga boxen och vi blir helt förblindade av alla detaljer, alla databaser, alla IT-system och alla, vad heter det, parametrar som skickas emellan de här IT-systemen och så vidare. Då. Så att vi måste kunna växla då emellan det här helikopterperspektivet och de här detaljerna då. Så en hierarkisk struktur, till exempel ett organisationsschema, ett företag, människokroppen, ett operativsystem eller ett informationssystem. Då kan man då analysera någonting genom att man sätter på sig systemteoretiska glasögon och då ser man just de här hierarkiska strukturerna då. Hur ett företag är uppbyggt med ledningsverksamheter, olika akademier, olika avdelningar och så vidare då. Så här ser vi då exemplet på den svarta lådan, då ser vi ingenting, vi ser bara input och output. Medan om vi tittar på den övre lådan då ser vi att den består av en massa detaljer, små subsystem som interagerar med varandra. Så då kan man då växla mellan de här olika vyerna då. Det är samma sak när man håller på med objektorienterad programmering, att man har den här inkapslingen, att man kör det här konceptet ifrån systemteori med black box. Att man gömmer det här, man vet vilken signatur någonting har och vilka parametrar man kan skicka till det och vad den här programmodulen gör för någonting. Om man har en lagrad procedur i Oracle-databasen eller om ni sitter och håller på att programmera i Java eller något sånt där, så känner ni säkert igen det där. Forskare från Finland som heter Nurminen. Om vi tittar på hans definition av systemteori, då kan vi rita en sån här rolig begreppsgraf igen som jag älskar att göra för att jag vill sammanfatta någonting. Då kan vi se där har vi då begreppet systemteori. Och då är systemteori en metateori eftersom den beskriver system. Och system finns i en omgivning. Och både systemet kommer då att påverka sin omgivning, men omgivningen kommer även att påverka systemet här.
Så att om vi till exempel har Högskolan Dalarna som ett system, så kommer det att påverka omgivningen i Borlänge, att det kommer ut en massa duktiga studenter ifrån systemvetenskapliga programmet och IT-säkerhet och informationsdesign och börja jobba på företagen här då. Och samtidigt så kommer ju då omgivningen att kunna påverka högskolan om det flyttar hit en massa företag och börjar anställa mer folk. Ja, då får vi högre söktryck hos oss och då liksom ändras vårat system på högskolan genom att det kommer mer studenter då. Så att man tänker att den här påverkan finns åt bägge hållen där. Och system har en gräns. Tittar man på människokroppen så avgränsas ju den utav ja, våran hud egentligen. Då. Så att människokroppen som system finns ju innanför huden där. Och då kan ni ju själv föreställa er vad inmatning gör. Ja, då går man iväg och käkar dagens rätt till exempel. Då matar man in saker i människokroppens system och utmatningen den får ni föreställa er själva hur det går till. Men det sker då vid systemgränsen då. Har man då ett system, till exempel e-tjänsten Blocket, och jag sitter och lägger in en, då kan man tänka sig att gränsen till det systemet är det här grafiska användargränssnittet som någon har designat. Och där kan jag då sitta och mata in annonser och så vidare. Och så kan jag då få utmatningar jag kan söka på, till exempel att jag vill se om det har kommit in någon ny bil av en viss årsmodell som jag är sugen på. Då får jag tillbaka saker ifrån det här systemet då. Och själva systemet då består av element som har relationer med varandra. Det såg vi i den här transparent box. Och det här kommer då att utgöra systemets struktur. Och den här strukturen har så kallade feedback loops. Det är någonting som är viktigt då, att man ska då kunna få feedback loops ifrån ett system. Till exempel om ni sitter och använder något IT-system på jobbet eller något sånt där, så vill ni gärna kunna skicka in feedback och förslag på förbättringar till någon typ datorsupportavdelning eller något sånt där, så att de kan då uppgradera det här systemet och göra det här systemet bättre, så att ert liv som IT-människor blir drägligare för varje vecka som går i och med att de håller på att rätta till saker och ting som inte funkar. Och på samma sätt om jag är ute och cyklar hela tiden, då har man ju då till exempel de här båggångarna i örat skickar ju feedback om jag håller på att ramla till exempel, så att jag kan liksom rätta upp kroppen så jag inte kör omkull på min cykel. Så att det är liksom någonting som ska finnas i systemet, det som kallas för feedback loops. Den här strukturen då har flera nivåer eller delsystem. Och delsystemen är då system, så där har vi då vår hierarkiska struktur då, så att det är då Nurminens syn på det där, och vi har då fått en begreppsgraf över det här då. Och slutändan är att nivån här har hierarkiska relationer med varandra. Tillbaks till den här business-triangeln med strategi, operationer och information. Här har vi då processen då. Det vill säga hur vi jobbar. Om vi då tittar på processens grundläggande egenskaper. Så förenklat kan en process beskrivas som en kedja av relaterade aktiviteter. Och aktiviteternas samhörighet är inte slumpartad. De hör samman eftersom de alla strävar mot samma mål. Och det gemensamma målet är att skapa ett visst slutresultat som tillfredsställer en huvudsaklig mottagare. Och processer handlas ytterst just om att tillfredsställa behov. Ett behov från en extern eller intern huvudsaklig mottagare ger upphov till ett antal aktiviteter som samverkar inbördes för att tillfredsställa det här behovet. Och en process består av en struktur av aktiviteter och dess resultat. Resultatet av en process eller aktivitet benämns som objekt ut. Objektet ut från en aktivitet kommer i sin tur att vara det som startar efterföljande aktiviteter. En process är den sammanlagda beskrivningen av ett antal länkade aktiviteter plus dess start- och slutpunkt. Behov hos den huvudsakliga mottagaren respektive tillfredsställt behov då.
Ett annat av de utmärkande dragen hos en process är att den används om och om igen, vilket skiljer en process från ett projekt som per definition endast utförs en gång. Processers repeterbarhet är en av anledningarna till att utvecklingen av en process kan vara mycket fruktbar. Små förbättringar kan leda till stora resultat eftersom man drar nytta av förbättringen varje gång processen används. Och en process är i sig bara en struktur eller om man så vill ett arbetssätt. Den innehåller inte resurser av något slag, varken mänskliga eller materiella. Då processen ska användas måste resurser tillföras processen. Likaså behöver processen ofta tillföras information av olika slag för att fungera som avsett. Och informationen kan vara av stödjande eller styrande karaktär. Och det är vanligt att man beskriver processer som kedjor av aktiviteter. När man då studerar processer djupare ser man dock oftast att en process närmare kan beskrivas som ett nätverk av länkade aktiviteter. Ju mer detaljerat man studerar aktiviteterna i processen, desto komplexare blir nätverket. Så sammanfattningsvis och mera formellt kan man beskriva en process som repetitivt länkade aktiviteter där information och resurser används för att omforma objekt in till objekt ut, från identifiering till tillfredsställelse av den huvudsakliga mottagarens behov. Och processens roll i verksamheten. Det går inte att prata om processer utan att prata om huvudsakliga mottagare och deras behov. Det är den huvudsakliga mottagaren som ger processen dess existensberättigande. Begreppet huvudsaklig mottagare används oftast i en vidare bemärkelse som beteckning för en individ eller en grupp för vilken processen skapar värde. Och ofta sträcker sig en process genom flera av en organisations olika ansvarsområden och funktioner. Processer kan också fortsätta in i andra angränsande organisationers ansvarsområden. Och för att en tvärfunktionell process ska fungera tillfredsställande krävs det att alla inblandade känner till hela processen och förstår helheten. Och i en traditionell organisation ligger ofta fokus på organisationens funktioner, avdelningar eller motsvarande. Och varje funktion är ansvarig för sin del av verksamheten. Processerna försummas ofta trots att de representerar hur man arbetar och hur värde för huvudsakliga mottagare och andra intressenter skapas. I många fall vet man inte hur processen ser ut i sin helhet och det här förhindrar då möjligheten att på ett framgångsrikt och strukturerat sätt utveckla verksamheten. En analogi som ofta hjälper förståelsen av processer i organisationer är när processen beskrivs som en väg som går mellan behovsbyn och tillfredsställelsebyn. När processen används kan det beskrivas som att man gör resor längs vägen. För att kunna göra resorna på rätt sätt krävs resurser. De organisatoriska gränser som en process skär igenom motsvaras exempelvis av nationsgränser och det stöd som måste finnas för att resorna ska kunna ske på ett bra sätt kan symboliseras av exempelvis en bensinstation. Och här då har vi då våran lilla bild här då. Då ser vi då att man reser från behovsbyn där och korsar lite olika typer av gränser här. För att man då ska komma fram med sitt objekt ut till tillfredsställelsebyn här så att alla ska vara nöjda. Processerna utgör en naturlig beskrivning av en verksamhet eftersom det är dessa som tillsammans kan sägas förverkliga verksamhetsidén. En bra övergripande processbeskrivning talar om varför en organisation finns till, vilka behov som ska tillfredsställas, vad som ska produceras, processernas resultat, samt hur detta ska gå till, aktiviteter, resurser, information samt deras relationer till varandra.
Så verksamhetsidén, det har vi ju där uppe med värdeperspektivet. Det är ju hur man genomför sin business för att man liksom ska tjäna pengar egentligen. Och processerna då, det är då sättet att jobba som tar oss till målet egentligen då. Så att om vi jobbar på det här sättet här nere nu, vi jobbar så här, så kommer vi då att ta oss till det här målet här uppe. Det vill säga, vi kommer att realisera den här verksamhetsidén. Om man då skulle börja ändra någonting i sin verksamhetsidé, att man liksom skulle då få något, någon annan sån här grej som man också ska tänka på här borta. Då kan man ju inte bara förändra här, utan då måste man ju faktiskt förändra i sättet att arbeta också. Annars, om man jobbar på exakt samma sätt hela tiden, då kommer man ju bara att nå till en viss punkt här. Men om man då förändrar lite i de här processerna, ja, då kan man nå andra mål här hela tiden då. Och så ser vi då att i våran datamodell, informationsmodell som ni ska få göra sen då, som kommer att bli ganska omfattande då. Här ligger ju all information som då den här processen förbrukar då. Här kan man då förse till exempel den här aktiviteten med information ifrån den här informationsmodellen genom att man skriver selektsatser helt enkelt. Och den ligger i princip alltid i någon form av databas då. Den informationen som processerna behöver. I en organisation finns det tre olika typer av processer. Vi har huvudprocesser som kan kallas för kärnprocesser eller operativa processer. Vi har det som kallas för stödprocesser. Och vi har det som kallas för ledningsprocesser. Och de kan då kallas för direktiva processer eller styrprocesser, men det är då alternativa benämningar på. Så huvudprocesser kallas de övergripande processer som på en hög generaliseringsnivå tillsammans med beskriver syftet med en organisationens verksamhet. Huvudprocesserna ska anses helt enkelt utgöra organisationens viktigaste processer. Tillsammans bildar de ett system som utgör grunden för verksamhetens värdeskapande. Och naturligtvis kommer de här huvudprocesserna sedan att brytas ner i delprocesser som i sin tur innehåller delprocesser och som innehåller operationer eller aktiviteter och så vidare. Och vilka och hur många huvudprocesser en organisation har varierar från fall till fall. Man kan emellertid konstatera att antalet huvudprocesser för en organisation är relativt få, ofta inte mer än mellan 2 och 6. Vanligtvis har huvudprocesserna en extern huvudsaklig mottagare som därmed inte tillhör den egna organisationen. Stödprocesser är processer som behövs för att huvudprocesserna och ledningsprocesserna ska fungera som avsett. Stödprocesserna kan inte betecknas som absolut kritiska för organisationens framgång och ska inte tillskrivas något egenvärde, utan istället värderas utifrån hur väl de förmår att stödja huvudprocesserna. Medan det endast finns ett mindre antal huvudprocesser kan antalet stödprocesser vara mycket stort. Och det är därför viktigt att försöka urskilja vilka som är mest betydelsefulla. Och i praktiken är det närmast omöjligt för en organisation att fokusera på och bedriva ett strukturerat förbättringsarbete i dem alla. Till skillnad från huvudprocesserna har stödprocesser oftast en intern mottagare. Vanliga exempel på stödprocesser är att bemanna verksamheten, skapa budget, skapa prognoser, göra bokslut, betala ut löner, städning, fastighetsservice och så vidare. Ledningsprocesser är processer som behövs för att styra och koordinera huvud- och stödprocesserna. Ledningsprocesserna har följaktligen i de flesta fallen intern huvudsaklig mottagare. Med en beskrivning av ledningsprocesserna som stöd är det lättare för en ledare inom organisationen att styra och koordinera organisationens processer. Exempel på vanliga ledningsprocesser är att planera och styra verksamheten, utveckla vision och strategi, följa upp, analysera och förbättra verksamheten.
Om vi tittar på processens intressenter då, liksom en verksamhet i sin helhet har också den enskilda processen intressenter. Dessa kan i en del fall vara samma som för den totala verksamheten, medan det i andra fall utgör ett urval av dessa. Det är viktigt att klargöra vilka intressenter en process har, då intressenterna och deras behov är vägledande för processutvecklingen. Vilka intressenterna kan vara illustrerar intressentmodellen här. Ja, vi har ledningen, vi har ägare, vi har leverantörer, kreditgivare, anställda, samhälle, mottagare och myndigheter, som några exempel då. Och den viktigaste intressenten för en process är i alla flesta fall den huvudsakliga mottagaren, då det i slutändan är denna som motiverar att processen överhuvudtaget finns till. Jag var inne och grottade ner mig i en doktorsavhandling som heter Från system till process och tittade i den och hur då olika författare då har lite olika synsätt på processer. Så vi ska gå igenom tre stycken korta begreppsgrafer här nu. Sen så tror jag vi nog vet exakt vad en process är för någonting. Och då tittar vi på en forskare som heter Steneskogs syn på process. Jag tror han heter Gösta Steneskog. Vi har processen där. Den löper tvärs över verksamheten. Det har vi sett bilder på. Den bör ha en ansvarig. Det har vi inte hört. Men en process bör ha en ansvarig då. Det tycker Steneskog är väldigt viktigt. Och resurser krävs för att utföra den här processen. I vårt exempel så krävdes ju bensin när vi reste från behovsbyn där och så vidare. Då. Processen är summan av alla ingående aktiviteter i processen. Aktiviteterna utförs repetitivt. Aktiviteterna förädlar ett objekt. Driver ett flöde som innehåller ett objekt så att objektet flödar igenom de här aktiviteterna då. Och resultatet är då ett slutförädlat objekt och det kan då vara en vara, det kan vara en tjänst eller det kan vara information som är resultatet av en process. Så där har vi då Steneskogs syn på det här processbegreppet. Om vi går in och tittar på en annan forskare som heter Davenports syn på process. Så börjar vi med vårt processbegrepp. Och så hävdar han att det avgränsas med start. Ja, det håller jag ju med om. Och det avgränsas med slut. Att vi har en start och ett slut på processen. Och processen består av aktiviteter. Strukturerade efter tid och plats. Aktiviteterna utförs genom olika handlingar. Input kommer att transformeras av de här aktiviteterna och producera output avsedda för en kund någonstans. Och den här kunden finns då på en viss marknad. Så att då får man in det här marknads- och kundperspektivet mer i det här Davenports syn på process. Men annars är det väl ungefär så att vi håller med om att det här känns ju ganska riktigt. Och den sista då, det centrala begreppet Johanssons syn på en process. Där har vi processen, kan vara kärnprocess, det kan vara en stödprocess som ger stöd till kärnprocessen. Och kärnprocessen bör vara identifierade som kritiska i verksamhetens strategi. Och verksamheten består av flera processer. Och processerna består av relaterade aktiviteter i en viss ordning. Och de här aktiviteterna ses som värdeökande. Att varje gång ett informationsobjekt eller någon typ av objekt passerar genom den här aktiviteten då, så får den ett ökat värde. Om ni föreställer er till exempel en olackerad Tesla som åker igenom aktiviteten lackering så kommer ju den ut och är värdeökat genom att den har fått lack på sig. Och så vidare då. Så att man kan se då en fabriksprocess när man tillverkar bilar. Så att varje station man går igenom då så får man en värdeökande på objektet som kommer in mot det som kommer ut då.
Input transformeras av den här aktiviteten och skapar output som är avsett för en mottagare utanför organisationen, här skriver Johansson. Men nu tror jag faktiskt att vi har satt det här med process i, vi har ritat in det i ert medvetande, så att nu kommer ni för alltid att veta vad en process är för någonting. Och när ni kommer ut och börjar jobba på Trafikverket eller på andra stora arbetsplatser, så är det ett enormt processfokus. Det är liksom i princip handlar hela, liksom kommer hela livet att handla om processkartor och processer. Bo Sundgren skriver att systems, processes and operations have many characteristics in common. All of them typically transform some kind of inputs to some kind of outputs. And they interact with other system, processes and operations in a certain context or environment. The interactions may concern communication and or exchange of messages, information and or goods or services. Systems, processes and operations are often parts of bigger system, process and operation, and on the other hand, they often themselves consist of smaller parts, which also are systems, process and operations. There are also differences in how the term system, process and operation are used, but these differences are not so easy to catch and define. A bit vaguely, one may say that a system is typically more comprehensive and complete than a process, and a process is typically more comprehensive and complete than an operation. Nu kommer han här och rörde till det där lite grann. Då. Men det är inte så lätt att skilja de här åt och definiera de här då. Men Bosse Sundgren säger då att there may be a hierarchical relationship between system processes and operation. A system consisting of processes and processes consisting of operations. But the usage of the three terms are overlapping to some extent. Vi ska titta på arkitekturtriangeln här. Processer, affärsprocesser eller businessprocesser beskriver hur verksamheten jobbar, det har vi ju sagt. Information beskriver vad processen jobbar med. Informationssystem låter oss använda information när vi jobbar i våra processer. Och processen behöver då information för att kunna göra nytta. Information lagras och bearbetas i informationssystem. Och informationssystem levererar information till processen när den behövs. Den här bilden hade Simon Boetius när han kom och hade gästföreläsning hos oss här på högskolan för något år sedan. Och jag hade Simon som student för 20 år sedan på högskolan. Och sen när han gick ut sen, då började han jobba som programmerare på något ställe, och så började han jobba på Trafikverket efter många år. Och så blev han verksamhetsarkitekt, och så nu jobbar han som enterprise-arkitekt på Trafikverket. Och de pratar mycket om den här arkitekturtriangeln, och eftersom det är då någonting man pratar om ute i branschen ganska mycket, så ser ni ju att det där är ju ungefär samma triangel som Bosse visar med how och what och why. Det är ungefär för samma innebörd det där då. Men över tid så förändras processen, och när man förändrar processerna mer eller mindre radikalt, det vill säga att man börjar jobba på ett annat sätt än tidigare, kanske för att man ska klara av en ny konkurrenssituation som har hänt på marknaden, att man måste på något vis bli bättre, mer konkurrenskraftig, då gör man någonting som heter BPR, och det är så för Business Process Reengineering, det vill säga att man ändrar sitt arbetssätt då. Och så får man ett nytt arbetssätt, det vill säga nya processer. Och de här IT-systemet då, som stödde det här gamla sättet att jobba, måste ju då också förändras då. Informationssystem måste förändras för att kunna fortsätta vara ett bra stöd för verksamheten. Och det här kommer då att ställa krav på hur, på arkitekturprinciper hos de här systemen. Hur är informationssystem byggda? Och hur lätta är de att förändra och integrera med andra system?
Eftersom att om man då får en förändrad arbetssätt, ja, då måste man göra en förändrad informationsförsörjning och så börja peta i system då som kanske ska förändras då för att kunna tillgodose de här nya arbetssätten med information. Och då börjar det ställa krav på då hur de här systemen är byggda. Om de är liksom i princip en enda stor, jättestor hårdknut. Tillverkade av den mest vidriga fulkod man någonsin har sett. Då blir de ju i princip omöjliga. Då kan ju en verksamhet gå i konkurs i sådana fall. Mot om man har följt perfekta designmönster och tänkt på precis allting. Så att de är väldigt lätt att skala upp. Och så kanske man har använt sig av vissa typer av standarder och sånt där också. Så att man kan byta ut system och så vidare då. Om vi då fortsätter med Bo Sundgren här så ska vi kolla på lite exempel på processer. Och här har vi då ritat då objekt in, det kallas för business object, och sen har vi då en affärsprocess här. A structured set of transforming activities. Och sen när man har gjort de där aktiviteterna här då så får vi ett business object out här. Som då riktar sig till de här kunderna som är längst bort till höger där, va? Det är en schematisk bild då. Här kan man då rita en generisk modell av det där då, där man har input här uppe till vänster. Och så får man ett objekt in här och sen får man ett objekt ut här när man har lagt värde på den där. Och då krävs det transformerande aktiviteter som är värdehöjande. Och så konsumerar de här transformerande aktiviteterna då resurser i form av utrustning, information eller data, mänsklig arbetskraft och så vidare då. Om vi tar ett exempel och tillverkar träskor, det är inte så coolt exempel men det funkar i alla fall då. Så då får vi input uppe till vänster där. Vi får någon typ av skinn som vi ska ha som överdelen på träskorna och sen har vi då trä som ska vara underdelen där. Och sen så har vi de här aktiviteterna då som man gör för att skapa de här träskorna då. Work in progress. Och då som kräver då kanske fabriker och viss utrustning. Och så får vi våran output, våra träskor där då. Så då har vi liksom använt den generiska modellen för att beskriva hur man då tillverkar träskor. Nu kommer vi in på något viktigt, att Bosse Sundgren skiljer mellan två olika typer av processer. Det är den första typen av processer, det som kallas för factory type processes. Och nu vill jag att ni lyssnar lite extra noggrant här. Process modeling is nothing new in the manufacturing area. Already Taylor and Ford had processes in mind when they designed operational flows in the manufacturing. Although they did not use that term. How do we describe a model, a factory type of business process? Its main characteristic is the creation and gradual change of an object in, change and the same object out with a new state. This change is achieved by performing intentional and well-organized activities over and over again in order to transform the input and create the wanted output. Så object in and object out. There is an incoming object, e.g. an unpainted clog, state A. In the clog factory, a set of activities, painting and finally an object out. The painted clog, state B, the object has been transformed. Customer value has been added, loaded into the object. This process is enacted over and over again. For industrial processes, it is an objective to have no unwanted variations in the objects out. All clogs have to be well painted in the same way. Unwanted variations in the output are quality problems. The design of the object out and of the processes is done in advance. When the factory process is executed, it's pure production. For factory type processes,
For example, car manufacturing. It's relatively easy to study the operational flows by tracking the objects and describe how they are transformed step by step in order to create value to the customer. But there are other type of processes which are not so easy to identify and which are not so structured and repetitive. Since Taylor, there has been an ambition to structure and automate all kinds of business processes to become factory processes. Remaining manual work is treated as just not yet automated and still performed but not so reliable human beings. However, this ambition is not constructive for all type of processes, as will be described next. Attempts to automate creative processes tend to be very unsuccessful, if not counterproductive. Så där tycker jag Bosse fick med något väldigt viktigt här. Att eftersom ambitionen finns då att man ska automatisera precis allting, så måste ni då när ni kommer ut och liksom har läst det här, som hört det här som Bosse säger då, kunna veta vilken typ av process det här är. Ska vi ens då försöka att automatisera den här processen eller inte? Och Bosse brukar säga till mig så här att i vissa fall så krävs ju faktiskt en skicklig medarbetares fingertoppskänsla för att man då ska kunna göra något bra i en sån här aktivitet i en process. Och det är ju helt omöjligt att automatisera något sånt då. En god pedagog till exempel som gör någonting, och då blir det liksom ett samspel på något vis då. Jag tycker just det här med fingertoppskänsla då. Och nu ska ni få prova på här i slutet på kursen att göra det som kallas för RPA eller Robot Process Automation då. Och vissa saker av de här processerna då som är väldigt tråkiga och repetitiva, de skulle man ju då kunna sätta robotar på att göra då. Men man ska aldrig försöka att automatisera kreativa processer som kräver fingertoppskänsla hos en skicklig person. Och de här processerna då som inte lämpar sig för att då automatisera kallar Bosse för workshop type processes. So the activities in a workshop type process, for example a car repair, are not executed in the same rigorous repetitive way as a normal factory type process. Every execution is here unique, although you will find recurring structures of activities and transformations. The execution is more controlled by rules of thumb than by rigid process scripts. The skills and the creativity of the human actors as individuals is an important asset for the process. Så det kan ju vara någon bilmekaniker som ska på något vis byta något bromsok eller någonting i framvagnen på en äldre bil, och så vet man då att de där bultarna brukar kanske sitta stenhårt, och sätter jag då en muttermaskin där och drar, då går de av. För det vet man, utan då måste man hålla på och lirka och kanske värma de här grejerna så att man får loss där utan att det går sönder alltihopa då. Mot om man då skulle ha en automatiserad process, ja då skulle man ha en robot med någon skruvdragare som står där och förstör hälften av bilarna i sådana fall. Eller om en student till exempel kontaktar en programansvarig och vill ha en individuell studieplan, då kan man ju inte ha en sån process automatiserad heller, utan då måste man ju ha fingertoppskänsla, eftersom alla studenter då har olika behov för sina de här individuella studieplanerna, så att alla är nöjda. Då gäller det att man är lyhörd och försöker göra så att den här kunden blir nöjd då, eller studenten. When working in workshop mode where the incoming object is, for example, a customer problem or a customer need, the individual execution of the process is adapted to the situation, and the result object out is more or less unique. In a workshop process, the sequence of activities as well as the object out is designed and performed, produced concurrently within the limits of the workshop's resources and rules. Part of management work could be looked up
on as some sort of information workshop. Reoccurring problems are solved in similar but not identical ways. To represent this workshop mode, we use another symbol for the process in contrast to the arrow-formed symbol used to represent a fixed factory process, where variances, design and creativity are undesirable. We use a rounded rectangle symbol for a workshop-type process where the creativity is wanted and unique top-notch objects out are aimed at. Så då får vi olika symboler för de här olika typerna av processer då, enligt Bosse, när man då ritar saker. Att här har vi våran repetitiva factory process som vi kanske med fördel kan automatisera. Här har vi våran workshop type process då, som ser lite annorlunda ut som ikon här då, för att den då inte ska automatisera, så att den går egentligen inte att göra det på bra sätt då. In reality, many factory workshop businesses process are a mix of both types and may be put on a scale between inflexible routine and complete chaos. No factory workshop process is at either extreme end of the scale, but the scale is useful for analytical purposes. We also use different symbols for physical objects, which are difficult to change, reproduce and transport, and data objects, which are easier to change, very easy to reproduce, copy and transport, if in electronic form. Så där har vi då symbolen för ett fysiskt objekt, en fyrkant, medan vi har en romb då för ett dataobjekt, enligt den här notationen. Om vi ska titta på ett processexempel här, en order fulfillment process. A customer order fulfillment is another important view or metaphor of many businesses. In a manufacturing industry, the flow of material and products along the value creation chain is driven by orders in each one of the participating units. The figure below illustrates typical order fulfillment process between a business unit and its direct customers. Så här ser man då att en kund då uttalar någon typ av behov här, och så får man då ett erbjudande tillbaks ifrån ett företag till exempel. Om erbjudandet är tillräckligt intressant, så kommer den här kunden då att skapa en kundorder, som naturligtvis kommer att bekräftas också av det här företaget då. Och sen får man då en leverans utav det här man har beställt då. Och så kommer det tråkiga sen, som när man får då en faktura. Och sen i de bästa världar då, så kommer det då en betalning från kunden här. Så här har vi då utbytet under det som kallas för order fulfillment, eller att man har liksom en, ja, någon typ av beställning då. So we have to consider how the order is received and how products are created and provided. How the customer uses or consumes what is delivered in order to achieve value, profit and experience pleasure out of it. Så om vi går in på den här coola träskofabriken, som jag tror skulle kunna få svårt att tjäna några större summor 2020. Så kan vi titta på orderprocessen här då. Det här brukar då kallas för, ni ser, för olika typer av sweep, en lane, en sån här har vi en lane och här har vi en annan lane då. Så har vi en tredje här då. Här ser ni att den första, det är då försäljningsavdelningen, sen har vi då stock and delivery, här har vi då clog manufacturing och så vidare då, så att vi har olika avdelningar i företaget då. Så försäljningsavdelningen får in en kund då det här först då, som då börjar med någon planeringsaktivitet här.
Och så kan man då skapa en leveransorder utav de här träskorna då, och så liksom på något vis packa och leverera det här då. Har man dem inte i lager då måste man på något vis köpa då in material då, till exempel då det här lädret som är på ovansidan av träskorna då. Och här då köper man då in, vad heter det, tillverkar man då de här underdelarna av träskorna då. Och här sätter man då tillsammans de här underdelarna och överdelarna till färdiga träskor i det som kallas för manufacturing order. Så får man då ett fullt med träskor som ligger på sitt lager då. Så kan man i den här aktiviteten så hämtar man då träskorna från lagret här, så skickar man det till kunden som blir jättenöjd i sina nya snygga träskor som man kan gå runt och vara lite cool med på kupolen. Another way to model the same interplay for the clog factory is following simplified process model based on a model in Grönros 2002. Då har vi då i den här, det som kallas för lane, det är väl en bana i en simbassäng ungefär kan man tänka sig det här. Det här har vi då leverantören, här har vi då kunden. Kunden har då ett behov av någonting och gör en sökprocess på någon marknadsplats här. Som kunden har en marknadsplats, till exempel en e-handelssajt där man marknadsför sina saker. Och så identifierar den här kunden någonting här som den vill ha. Och sen så då blir det då en försäljning att man har då just de här sakerna som man träskorna då som man lägger i sin kundvagn här egentligen. Och så går man vidare till att skapa den här kundorden. Och så kommer man då att packa den här kundorden. Man hämtar de här sakerna då ifrån lagret. Och sen så levererar man de här fysiska träskorna. Och sen så kommer aktiviteten att använda den här produkten. Och så har kunden fått sitt behov tillfredsställt här då. Och är då nöjd. Så att här har vi då ett behov. Och sen här borta har vi då ett tillfredsställt behov. Så då kan man då följa med i den här processen. Om vi tittar på rubriken, nu börjar vi närma oss slutet här. Nu har vi bara 3 slides kvar här. Gode Gud, vad skönt, tänker ni då. Value creation by services. Until now we have had a traditional industrial production view of value creation with a value creation chain as the backbone. A flow of objects and products step by step to the end customer from older trees to clogs at end user feet. This manufacturing view is implicitly the thinking behind many theories and models for understanding business operations. Om det är någon som funderar vad older trees betyder, så trodde jag själv att det var gamla träd, men det var visade sig när jag slog upp det där så att det var alträd. Vet de här lövträden med små kottar som man brukar få fästingar när man kommer i närheten av. However, during the 80s, these theories and models did not fit very well in a number of cases and the concepts of services and relationships began to appear. During the last 20 years, this thinking has resulted in a number of new concepts and models. But the distinction between services and products is both difficult to define and not particularly useful, säger forskaren Slack 2001 i sitt papper han har skrivit där. In the literature, there is no common agreement upon the definition of services, although all agree when we are talking about a tremendous growth in the service industry. Det där är ju lite akademisk humor då, att det finns liksom, man kan inte komma överens om man ska definiera en tjänst, men alla de är överens om att det är en enorm tillväxt i tjänsteindustrin. To define products, business is easier.
It is the passing of an object, a product from a provider to a customer for money and the same time passing the ownership. För så fort jag betalar fakturan för de där snygga träskorna jag köpte, då är de ju mina, så kan jag ha dem jämt. To define services as something else, as just not products, business, seems to be very difficult. Also, it is less meaningful to look for a clear-cut distinction between products and services, as many offerings today are a combination of products sold, delivered and services provided. Still, traditional industrial products business is as important as brand new services business, and we have to understand and be able to manage both of them, often in combination. Näst sista sliden här. Om vi tittar på the hotel business. Let us take a traditional hotel service for a typical businessman as an example of value creation and look at order fulfillment. What is value adding transformation task? It is the customer's task to survive in a foreign city from one day to another, to leave the business on the afternoon, the first day, and be ready for a fight next morning. What is the object of transformation? The businessman himself, input, hungry, dirty, tired, and output, clean, alert, and ready for a new day. The activities or subtasks to perform this conversion are sleeping, washing, relaxing, eating, maybe working a little, etc. To what degree and in what order the different activities are performed varies from guest to guest, but most of them are probably performed by most guests. Who are the participants? In contrast to the traditional industrial production, primarily the guest, the customer. But what does the hotel provide? Primarily equipment, room, bed, bathroom, TV, telephone, internet connection, desk, chairs, transforming resources to be used by the participant, the guest. They also have resources in place to ad hoc perform the room service when the customer wants to eat something. Here the hotel provides people, participants, both in direct interaction with the customer, och det brukar man kalla då för front office activities, and behind the scenes in the kitchen, back office activities. Kunderna kommer då sällan i kontakt då med kockarna, utan man kommer i kontakt med en kypare och så vidare. Så att då skiljer man mellan front office activities och back office. This situation raises the question, who is responsible for the successful outcome of the customer's stay, the transformation? Well, the guest is certainly responsible to his company to arrive next morning alert and fresh. He has subcontracted the hotel, done some outsourcing, but is still responsible for the overall outcome. The hotel is responsible to the guest for providing the necessary resources and the execution of the relevant tasks, enabling him to achieve his overnight objectives. Och då kan vi då titta på den här sista då processbeskrivningen över den här hotellverksamheten. Här har vi då den här längden i en simbassäng då, the lane, som heter customer. Här har vi då provider, order for fulfillment, och sen har vi då provider maintenance här. Så att här har vi då den trötta gästen som kommer in då, helt utkörd och känner sig liksom smutsig och trött. Och så får man då använda det här rummet, och så kommer man då ut nyduschad, utsövd, pigg för en ny arbetsdag här då. Så då har vi då objekt in här, objekt ut. Och gästen, den i princip använder ju de här sakerna då som finns i det här rummet då.
Och sen när gästen checkar ut här, då får vi då ett använt ostädat rum då, som sen egentligen då måste städas. Och så då använder man liksom lite, ja, produkter då för att kunna städa det här då. Och sen då är rummet rent här, och så kan man då låta nästa gäst då checka in i det här rummet, och så snurrar det här runt på det här sättet då. Och jag tackar så hemskt mycket för att ni har lyssnat, och jag hoppas att ni har överseende med min svengelska. Och så säger jag på återseende.